Rätt! Ulla, bra! Inga varningar på bana 3. Och det var Brunsberg som vann andra draget matchen med 3-0. Vi har pågående dragning på bana 1. Där Luftadalen vinner första draget på Stenungsund lag 2. På bana 2, där dras Stenungsund i lag 1 mot Hovmantorp på Unnaryd. Lag 1.